Parasport är idrott som är tillgänglig för barn och ungdomar och vuxna med funktionsnedsättningar. Idag ska ni få se cheerleading. Täby är faktiskt väldigt framåtlutade när det gäller parasportfrågor. Vi har haft ett strategiskt långt arbete med Täby kommun i cirka 2 år där vi tillsammans med RFCC Stockholm och Täby kommun och föreningen här i Täby jobbar för att utveckla parasporten just här. Så det har blivit en väldigt stor satsning som kommunen gör för att lyfta den målgruppen. Alla har ju rätt till att göra sina intressen, som till exempel cheerleading, basket, handboll om man gillar det, eller ja, simning eller så. Så därför ser vi en stor samhällsvinst av att vi kan utveckla det här och inkludera dem i det vanliga föreningslivet. Alla ska få ha en idrott så att det blir tillgängligt för alla. Ja, jag är så taggad.